jag kanske har fått priset för att jag ändå har varit uthållig och försökt att vara både stöd och driva på lite. Och jag försöker arbeta på ett ganska pragmatiskt sätt och jag är inte rädd för att ta mig an utmaningar. Samarbetet mellan högskolan och omvärlden är ju jätteviktigt för att kunskapen och forskningsresultat ska nå ut. Men också på andra hållet, att vi ska få in ny kunskap utifrån. Och det är väldigt viktigt att vi då synliggör både våra studenter och utbildningar på olika sätt och forskningsresultat förstås. Men också livslångt lärande och uppdragsutbildning och expertstöd inom olika kompetensområden som kanske har blivit lite undanskymda. Det här långsiktiga arbetet, det bidrar både till utvecklingen av utbildningar och att ge kompetens också ut till samhället. Och samtidigt så sätter vi Halmstad på kartan och det märker jag när jag är ute i Sverige, för jag får faktiskt ofta frågan, hur gör ni egentligen? Min inriktning har under flera år varit på utbildning och kunskapsöverföring. Och efterhand har jag byggt upp ett stort nätverk som kommer både studenter och omgivningen, företag och andra till godo. Nu kommer jag att satsa på projektet Innotech som är ett samarbete med Danmark och kommuner. Så jag har siktat på att göra nytta för industri, organisationer och samhället på lång sikt genom att bygga nätverk och kontakter, men också här och nu som till exempel tips om exjobb, nomineringar till stipendier och liknande saker. Eftersom mitt fokus ofta har varit på elektronik och tillhörande kunskapsområden då, så blev jag involverad genom ett projekt i att bygga upp Elektronikcentrum. Och det gjorde vi tillsammans med företag här i regionen. Och det var en väldigt intensiv tid, mycket nätverkande och externa kontakter och möten och sådär. Och riktigt kul blev ju då förstås invigningen som var 2015. Det var med tal och det var företagsmässa och utbildningsministern kom hit och klippte banden. Men mest spännande var ju sen när SVT kontaktade mig för ett tv-program På spåret. Och de ville göra en inspelning här i Elektronikcentrum. Och det blev riktigt lyckat. Det resulterade i att, för vi hade några studenter med i kammaren då som filmades, och den ena studenten blev ju headhuntad såklart med detsamma. Man kan säga att samverkansarbetet har förändrats ganska mycket från när jag började. För då var företagen ofta lite oroliga och tyckte inte det var så enkelt att börja samarbeta med studenter och forskare och så. Så då fick vi ofta bidra med lite stöd och lite medel genom Teknikbrostiftelsernas projekt. Nu idag så är det lite mer så att företag faktiskt kontaktar oss. Det kan vara projekt på olika nivåer, det kan handla om praktikplatser eller uppdragsutbildning eller annat. Och från högskolans sida så är det nu väldigt mycket fokus på uppdragsutbildning. Och där kan jag säga att omfattningen har verkligen ökat stort.